Men jag kan inte se något annat sätt att komma vidare i processen än att vi börjar pröva alternativ förslag i kammaren, i riksdagen. Därför att det är det enda sättet. När vi kanske misslyckas en gång i riksdagen med att få en tolerans för en statsminister och kanske en gång till. Det är först då som de andra kommer att börja flytta på sig. Innan det händer så behöver man bara prata. Man måste bevaka sina egna intressen hela tiden. Men när allt det här som de andra tror på eller vill ha inte fungerar, inte blir verklighet, då måste de ju börja flytta på sig om de inte vill ha ett nyval. Så att jag tycker att vi kan inte hålla på och prata i 4 år, utan vi måste komma till skott också.